Korallrevet är ett av de äldsta levande systemen på jorden. Här har många tusen arter hunnit utvecklas och anpassa sig till olika sätt att leva. Gemensamt för dem alla är att de måste skaffa sig föda och att de måste undvika faror och fiender. Och det finns nästan lika många lösningar på de här problemen som det finns arter på korallrevet. Långt ute i Indiska oceanen ligger Maldiverna, en grupp låga korallöar. Det som lockar hundratusentals turister hit är inte så mycket öarna utan det som finns under vattnet, korallreven. Öarna är bildade av korallsand som strömmar och vågor drivit ihop. Ofta är de utformade som atoller, alltså som ringformade rev runt en ö i mitten. En ö som för länge sedan försvunnit under havsytan. Korallreven är helt och hållet bildade av koralldjurens kalkskelett under många miljoner år. Det är de största byggnadsverk som någon levande varelse på jorden åstadkommer. De finns i alla tropiska hav, längs kusterna, runt öar eller som rev i grunda vatten. Orsaken till att det finns så enormt många arter just på korallrevet är att det är en mycket gammal naturtyp. Ett system som funnits i hundratals miljoner år. Djuren har hunnit utveckla nya arter, arter som är specialister på något visst sätt att leva, på någon speciell föda, på ett annorlunda sätt att försvara eller fortplanta sig. Men när så många arter lever på samma ställe blir det nödvändigt för dem att tydligt signalera vilka de är. Därför finner vi ett sånt överflöd av färger och former på korallrevet. Alltsammans signaler som säger konkurrenter ska hålla sig borta, men en kärlekspartner är välkommen. Och det här sker inte bara med färger och former som signaler, utan lika mycket med olika sorters ljud. I skymning, i gryning och under natten, då fungerar färgsignaler dåligt. Men då kan fiskar och andra djur ta ljud till hjälp. Oftast som grymtande eller knäppande ljud som de får fram med tändernas eller simblåsans hjälp. En originell kroppsform är en utmärkt signal för att tala om vem man är. Och dessutom kan det vara en anpassning till ett visst sätt att leva. Pinsettfisken som hör till fjärilsfiskarna kan plocka fram smådjur ur springor och hål där andra fiskar inte kommer åt. Den höga, smala kroppen gör det möjligt att accelerera mycket snabbt. Och den passar också bra när man vill gömma sig i en springa. Däremot är den olämplig om man vill simma långt. Men det spelar ingen roll för fjärilsfiskarna, för de håller sig i samma lilla revir hela sitt liv. Havsanemonerna ser ut som växter, men är djur, ganska nära släkt med korallerna. Koraller är kolonier av små polypdjur, men havsanemonen är en enda stor polyp som sitter fast på underlaget. Tentaklerna är fulla av nässelceller som till och med kan döda fiskar. Nässelcellerna utlöses när något rör vid dem, men på anemonens tentakler finns ett speciellt slem som hindrar att de utlöser varandras nässelbatterier. Om man bara kan undvika att bli bränd av anemonen är den ett idealiskt ställe att gömma sig på. Det har clownfiskarna upptäckt och de har lagt sig till med ett alldeles speciellt knep för att slippa undan nässelcellerna.
Fiskarna gnider in sig med tentaklernas slem och på så vis skyddar de sig. Men det gäller att hålla skyddet igång hela tiden, så clownfisken måste smörja in sig regelbundet. Men andra fiskar som inte har något skydd kan lätt bli anemonens byte. Ett byte som clownfisken ibland kan få sig en munsbit av. Unga kardinalfiskar gömmer sig också gärna bland anemonens tentakler, men använder taktiken att hålla sig ifrån armarna. Och de är så små och lätta att de inte utlöser nässelbatterierna, även om de råkar snudda vid dem. Det finns flera djur som använder havsanemonerna som gömställen. Porslinskrabban är ett av dem, med en särskild kamouflagedräkt som gör den svår att upptäcka. Och också den skyddar sig mot anemonens gift genom att smörja in sig med tentakelslemmet. Krabban tar ingen mat från anemonen, den använder den bara som ett bra och säkert ställe att sitta på. Själv skaffar den sig föda genom att filtrera plankton. Det är ett ovanligt sätt för en krabba att skaffa mat, men på korallrevet fungerar det bra. Fångstverktyget är ett ombildat par käkfötter som har utvecklats till en riktig hov. I gångar i korallblocken sitter en annan av revets planktonfiltrerare. Den ser ut som en vacker blomma, men det är faktiskt en mask. Den spiralformade blomman är tentaklerna runt maskens mun som har omvandlats till en fångstapparat. Själva masken håller sig gömd inne i hålan och drar sig blixtsnabbt in där om den blir störd. En liten kalkplatta sluter till röret som ett lock och gör det nästan omöjligt att komma åt masken. Borstmaskar av det här slaget finns överallt på korallrevet. Många av dem lever inne i korallblocken och bildar riktiga blomsterträdgårdar. Andra bygger egna rör av kalk eller gömmer sig i sandbotten. Men maskarnas rör kan också användas som gömställen av andra djur. En liten eremitkräfta har specialiserat sig på att bo i gamla maskrör. Den fångar också plankton. Men här har utvecklingen tagit en annan väg än hos porslinskräftan. Här är det inte käkfötterna som blivit fångsthovar, utan antennerna. När antennerna är fulla av smådjur stryks de av med käkfötterna och maten förs till munnen. För många fiskar är plankton också den viktigaste födan. Flera olika smörbultar lever på att hålla sig tätt över ytan av en korall och fånga upp större djur som fastnar där. Fisken försvarar korallen som sitt revir och håller sig där hela sitt liv. Både smörbultar och slemfiskar lever gärna i trånga hålor.
där de väntar på att ett byte ska komma förbi. En anpassning till det här livet är att fisken har förmågan att rotera sitt öga, att vrida det runt sin axel för att bättre kunna spana in byten. Det finns många olika arter. En av de vackraste är svärdsmörbulten. Kulfiskarna hör till de korallfiskar som man ofta ser i akvarier eftersom de har en så ovanlig form och en vacker färgteckning. Deras försvar mot fiender är att pumpa sig fulla med vatten som en boll. I kulfiskens hornhinna finns en inbyggd persien, ett skikt av tunna kristallplattor som skärmar av det skarpa solljuset uppifrån men ger fri sikt neråt. Korallväktaren hör till de många fiskare som kan växla färg beroende på vilket underlag de har bakom sig. Fisken kan se helt olika ut på olika ställen. Kamouflage används mycket ofta i korallrevet. Många djur som ser märkliga ut är i själva verket anpassade till att likna en viss omgivning. När man kommer ner på korallrevets djupare delar blir rött en allt vanligare färg hos djur och växter. Det beror på att rött inte syns här nere utan uppfattas som svart. Redan på 5 meters djup syns rött inte mera. Det är bara det blå ljuset som kommer fram. Men om man lyser med en strålkastare förvandlas den blågrå världen till en färgsprakande omgivning. Ekorrfiskarna är också röda, även om de ser gråa ut här nere. De här fiskarna är nattaktiva och gömmer sig under dagen i skrevor och hålheter. Deras färg är ett utmärkt kamouflage, bara man inte lyser på dem. Stenfisken är en av korallrevets mästare i kamouflage. Den är praktiskt taget omöjlig att se när den ligger på botten och lurar på byte. Och skulle stenfisken ändå bli upptäckt har den ett farligt vapen. Den är utrustad med giftkörtlar som kan spruta in giftet i en fiende genom taggiga fenstrålar. Och giftet är så starkt att det kan döda en människa. Att ligga på lur gömd på botten är ingen ovanlig taktik hos fiskar. Det gör vår vanliga marulk också, och simporna. Och stenfisken är inte heller ensam om att ha gifttaggar. Det har många andra fiskar också, till exempel fjärsingen på vår västkust. Men stenfisken överträffar dem alla, både i kamouflageteknik och i giftighet. Tumlarfisken är släkt med stenfisken och med drakhuvudfiskarna. Och den hör också till de fiskar som har ett så egendomligt utseende och beteende att den inte uppfattas som en fisk av olika rovdjur. Namnet har den fått av sin vana att följa med vattnets strömningar och vaja av och an som en växt. En av anledningarna till att det finns så mycket fisk på korallrev är att reven erbjuder mängder av gömställen. Många olika arter kan hålla till här, särskilt när de är unga. För här är det lätt att ha skydd om rovfiskar skulle dyka upp. Där det finns gott om småfisk finns också jägare, som den här havsabborren som hör till judefiskarna. Det är stora arter som kan väga upp mot 300 kilo.
Husarfiskarna bekymrar sig inte så mycket om vad som är upp och ner. Neråt, det är helt enkelt närmaste fasta underlag, även om det råkar befinna sig ovanför dem. Det beror på att husarfisken i första hand håller till i grottor. Grottlivet visar sig också i att fiskarna har ljuskänsliga ögon med stora pupiller. I grottorna kan man också stöta på sandhajar som sover under dagen. De här strimmiga läppfiskarna tillbringar också dagen i grottor, men sover inte på samma sätt som hajen. När dykarna stör hajen tar en stund innan den kvicknar till, men så småningom kommer den igång och ger sig av till en lugnare plats. Det är en helt ofarlig hajart som jagar olika kräftdjur och fiskar ner i bottensanden. Den hittar sitt byte med hjälp av elektriska sinnesorgan som registrerar de svaga strömmarna i muskler och nerver. Runt revet är bottnen täckt av korallsand som spolats ner när stormvågor krossat korallerna. Den vita sanden verkar steril och livlös, men det finns mängder av olika djur som lever nere i kalksanden. Den här sjötungan visar tydligt vilka problem ett djur har som lever nere i sanden och hur man löser dem. Ögonen har flyttats till huvudets översida och fått långa skaft, så att de kan sticka upp och hålla utkik. Ödlefisken har valt att leva uppe på sandens yta, men är istället väl kamouflerad. Problemet med det starka ljuset uppifrån har den löst genom att ha en skuggande flik mitt i pupillen. Plattfiskarna är mästare i att ändra färg. Små färgceller i huden kan breda ut sig eller dra ihop sig, så att fisken kan byta mönster och färg på några sekunder, allt efter underlaget. Till korallrevets märkligaste invånare hör rörålarna. De lever hela sitt liv in i en trång gång ner i sandbottnen och sticker upp huvudet för att fånga in byten som kommer förbi. Rörålen gräver sitt rör själv, men räksmörbulten har kommit på en bättre metod. Den låter en liten pistolräka gräva hålan åt sig. Räksmörbulten, som ofta lever i par, utnyttjar alltså räkans håla som skyddsrum. Men räkan får också en fördel. Fisken ser mycket bättre än räkan och uppfattar fiender på långt håll. Det utnyttjar räkan som larmanläggning och varningssystem. Räkan utnyttjar fisken på ett mycket fiffigt sätt. Den håller hela tiden en antenn mot fiskens kropp så att den känner vad som händer. Så länge fisken står still är det ingen fara på taket och räkan kan obekymrat ägna sig åt att hålla hålan ren och söka mat. Vimpelfiskarna är större arter som vågar sig utanför revet. Deras färgteckning gör det svårt för en rovfisk att veta vad som är fram och bak, upp eller ner. Dessutom går de gärna i stim, och det är också en bra metod som gör det svårt för en rovfisk att välja ut ett byte och koncentrera sig på det. Att gå i täta stim är alltså samma taktik som när småfåglar bildar täta flockar som skydd mot anfall från rovdjur. Och effekten förstärks om djuren har förvirrande färger som smälter ihop från det ena djuret till det andra. Hos den gulstrimmiga snäppen syns det tydligt hur täckningen gör det svårt att skilja den ena fisken från den andra. Men priset för att simma i ett tätt stim är förstås att det blir svårare att hitta tillräckligt med mat åt var och en. Pipfiskarna använder en annan metod. De syns visserligen från sidan, men praktiskt taget inte alls rakt bakifrån. Men för de stora rovfiskarna spelar kamouflage inte så stor roll.
Här är det snabbhet och manöverförmåga som gäller, både för att fånga byten och för att slippa undan rovdjur. Tonfiskar, taggmakrillar och andra större rovfiskar använder samma jaktmetod. De samarbetar i stim för att driva ihop svärmar av mindre fiskar. Djävulsrockan eller mantan kommer till korallrevet, inte för att hitta mat, för den är en planktonfiltrerare, utan av en helt annan anledning. På korallrevet finns nämligen putsarfiskar som lever på att plocka bort parasiter på andra fiskar. Och det är det som mantan är ute efter. Den väldiga rockan kommer in för rengöring för att bli rensad från otrevliga småkryp som slagit sig ner på dess skinn. Mantan skaffar sig föda genom att helt enkelt låta väldiga mängder vatten spola genom gälhålan där planktondjuren filtreras bort. De långa flikarna i mungiporna styr vattenströmmen in mot den breda munöppningen. Djävulsrockan är en av havets jättar med 5 meters vingbredd och över 2 tons vikt. Den har fått namnet efter sitt utseende men är ett helt fredligt och harmlöst djur som bara lever på plankton. I skymningen kommer nya gäster till revet. Ett stim delfiner och en ny värld vaknar till liv på korallrevet. Nu blir de många planktonfiltrerarna särskilt aktiva. Mängder av smådjur som under dagen hållit sig på större djup kommer under natten upp för att äta av havsytans växtplankton. Och det är den världen av små varelser som planktonfångarna är ute efter. Mängder av korallpolyper som suttit inne i sina höljen under dagen slår ut som blommor när det blir mörkt. Koraller som sitter på skyddade ställen får själva se till att det skapas en vattenström som gör att plankton kommer till dem. Det går förstås åt en hel del energi för att arbeta aktivt som de här korallerna gör, men det kompenseras av att de fångar större mängder näring på det här sättet. Läderkorallerna har valt metoden att växa på ställen där vågor och strömmar rör vattnet. Det innebär att de måste vara böjliga för att inte brytas av och de har inget fast kalkskelett. En papegojfisk sover bland de mjuka korallerna som också är revir för en liten vimpelabborre. Så växlar korallrevets liv mellan dag och natt med tusentals arter som alla funnit sitt speciella sätt att leva. En urgammal värld, en påminnelse om kraften i utvecklingen när den får arbeta ostörd under miljontals år.